För Jonathan blev audition i Stockholm kanske inte helt som han hade tänkt sig. Sluta med det smilfinkeriet, det gör mig galen. Men det spelar ju mindre roll när han och hans grupp fullkomligt golvade gruppmomentet. Ni är grymma. Jag gillade smilfinkarna dem. Efter en solosång som gick som en dans så gick han vidare till kvalveckan. Det var en pressad vecka, men väldigt rolig och lärorik. Men man tog sig igenom det. Det är väl det som är behållningen av det hela. Och nu är man här. Välkommen. Juren har ju gett mig lite kritik vad gäller mitt scenspråk och att jag kan vara lite för teatralisk och så. Så det är väl det som jag känner att det är det jag behöver jobba på. Eftersom du gör ganska mycket tekniska grejer och så missar man lite dig för du blir... Du kan kanske träna på det så att du inte går in för mycket i sången. Ja, precis. Ikväll när jag ställer mig på scenen så ska jag bara försöka vara mig själv och ha roligt och njuta av den här stunden som jag har fått här. Same without you, without you. Vad säger du? Alltså, Jonathan, alltså, jag blev lite kär i dig. Alltså, på musikaliskt sätt blev jag extremt kär i dig. Om jag kunde få önska mig att jag skulle kunna sjunga som någon så skulle jag nu önska att jag kunde sjunga som dig. Din teknik är helt enastående och du har både attityd fast du har en mjuk ton. Och det är fantastiskt. Sen var det inte många. Jag kunde räkna tre toner och svajade lite grann på hela låten. Alltså, och så adderar man till de här Siberian Husky-ögonen på det. Kanon! Det är en stora tillgång, Jonathan, att du kan ta kritik. Och det uppskattar jag verkligen. Och då ska du få mer att kritika mig idag. För du sjunger fantastiskt bra. Tekniken är som Anders säger lysande. Då är det resten av paketet, artisteriet. Du får inte bli musiker, du måste bli artist. Jag vill se ditt ego. Jag vill se dig gå ut på scenen och ta för dig mer än vad du gjorde nu. Äg scenen, tala om för oss att det är en självklarhet du ska stå där. Då kommer du gå långt i nätet. Jag fattar inte vad Alexander pratade om överhuvudtaget. Jag tyckte du tog för dig, precis som Anders och Alexander säger, din teknik, den är fantastisk. Du hade enorm inlevelse och du sjunger superbra. Bra jobbat. Ja, vilken hyllning. Anders säger att han vill ha din röst. Wow, säger jag bara. Och att han är lite kär i det också. Det tyckte jag var väldigt fint. Det är helt okej. Alltså, Alexander, kan inte du bara ställa dig upp jättesnabbt en gång? Jag ska bara förklara varför Alexander... Han har de här boxarkortsen på sig idag. Så han är så arg. Det är därför han är så feisty. Han är liksom på gång. Snyggt. Ja, jag tror det. Han är lite sur idag. Men förstår du vad han menar? Ja, men det är klart. Alltså... Man måste ju ta för sig. Och jag menar, det är svinnervöst. Liksom. Mm. Det är jättekul, men det är en ny upplevelse. Liksom. Och en ny scen som man måste lära sig att äga. Förstår du vad han menar med också skillnaden på musiker och artist? Ja,
Jag kommer ju liksom lite från den banan. Mm. Så att det är liksom, det är också ett sätt, en roll att växa in i, så att säga. Okej. Okay. Lycka till ikväll. Tack. Det här är Jonathan.